Självklart. Pendla. Nej, kom hit här. Gå där. Nej, jag är klar för det. Vad ska jag göra? Klättra upp på ställningen. Och så sväng. Nästa på en gång. Nej! Vänta. Här, stå där. Kom här. Så här, här, här. Skit i repet. Ta bort den. Mattias! Jag är på ingen sving. Kom upp här. Upp här. Så ska jag hjälpa dig. Svinga nu. Vänta. Okej, nu. Släpp. Kör på, hålla i båda samtidigt, sen släpper man. Ja, ta bara en hand över. Håll båda, släpp. Och så fortsätter du, fortsätter. Nu. Bra, jättesnyggt. Kom igen, bra. Bra. Snyggt. Att det först ner i vattnet. Försök hålla upp. Det kör det Jag skrattar. Hela tiden. Nu är jag inte taggad på isbaden. Nej.